Tips nummer 1. Våga tänka annorlunda. Tips nummer 2. Våga faktiskt att göra fel, för att de här misstagen gör att du tvingas tänka om, tänka nytt, och så lär du dig utav de här misstagen. Tips nummer 3 skulle vara skaffa en mentor. Det är extremt bra att ha en äldre, klok person vid sin sida som man kan bolla med emellanåt hela tiden. Det är fantastiskt bra att kunna ha det.